Välkomna hit till Kantar Public där vi löpande följer opinionen inför valet. Och idag har turen kommit till Centerpartiet. Hur är deras form inför valet egentligen? Toivo, om vi tittar på den senaste opinionsmätningen här så är Centerpartiet nere på 6,3%. Vad säger du om deras position idag? Ja, de har en svår position. De har tappat signifikant sen föregående val. De har tappat 25% av sina väljare och väljarna går till Socialdemokraterna dit de har närmat sig. Men också en stor ström till Moderaterna. Så att de har problem åt bägge håll här. Mm. Och även om man tittar på när den här försämringen har skett så är det ju egentligen framförallt det senaste året. Man var ju uppe över 9% om man går tillbaka ett år i tiden. Nu är man nere på 6. Alltså, vad är det som har hänt sista året? Ja, efter januariavtalet så verkar det successivt att gå ner. Så det är ju en jämn ström neråt egentligen som vi kan se successiv försvagning. Så att, och man förlorar både i storstäderna, man förlorar andelsmässigt mer på landsbygd och mindre tätorter. Men det bor ju folk, mer människor i de stora städerna. Så att, det är ganska jämnt på de olika ställena. Och detta har också påverkat partiledarförtroendet. Annie Lööf var ju en av dem som ofta låg väldigt högt upp i partiledarförtroendet. Hon är nere på 21%, hon ligger på sjätte plats. Hänger det ihop här skulle du säga? Det hänger ihop och vi har också andra signaler om partiledardebatterna så ligger hon relativt lågt ner bland alla partiledare. Så personliga förtroendet minskar också, hennes prestationer i partiledardebatterna minskar. Så att, ja, det finns flera sammanhängande problem här för partiet. Mm. Vi mäter också löpande hur allmänheten uppfattar mediebilden. De som ligger på grönt här har positiv mediebild, de som ligger på rött har negativt. Och det vi kan se är ju Socialdemokraterna och Moderaterna har ju en väldigt bra mediebild just nu. Centerpartiet ligger ändå på fjärde plats här då, tillsammans med Liberalerna ungefär i mitten där. Men det ska sägas att även här har vi sett en försämring. Centerpartiet låg länge på svagt positiv ton, låg bland de 2, 3, 4 bästa partierna. Så att även här har man tappat lite grann, även om man inte har tappat lika mycket som man har gjort i opinionen än. Nu kan man ju ligga på negativ och ändå få bättre siffror. Det visar ju bland annat Sverigedemokraterna. Men det är ju ändå bättre att ha positiva siffror än negativa. Verkligen. Om vi då tittar på var Centerpartiet är starka någonstans så är det tre grupper som sticker ut här. Det är unga, det är folk på mindre tätort och det är kvinnor. Vad säger du om utvecklingen i de här tre grupperna? De är viktiga för partiet antar jag. Ja, därför att de var ännu viktigare tidigare. Mm. Det är de här också grupperna där man har minskat. Framför allt bland kvinnor under 30 år som man minskat. För där var man riktigt stora och nu är man är fortfarande stora. Mm. Men inte alls lika stora. Man har också tappat i tätorter och på landsbygd. Så att, ja, tappet är också stora i områden där man fortfarande är stark i och för sig. Om man då tittar på vilka frågor som Centerpartiet har högt förtroende i så är det ju landsbygd och regionalpolitik som sticker ut, som är klar etta. Men också ganska högt förtroende då i miljö, klimat och företagande. Vad är det här för möjligheter för partiet inför valet? Vi vet ju att Miljöpartiet bland väljarna uppfattas ligga ganska långt till vänster. Vilket gör om man har en stark position i miljö och klimat så kan man ju dra väljare på den punkten. Framför allt från andra borgerliga väljare helt enkelt. Så det har också att göra lite med positionen för Miljöpartiet. Så det kan vara en stark företagare, någon sorts signal ändå om deras ekonomiska politik. Landsbygdsfrågor har en indirekt också. En hel del frågor har blivit betydelsefulla nu med energi, bensinskatter och åka långt. Så att inte bara regionalpolitik, den kommer också in för andra faktiskt indirekt. Eller också kommer man därifrån. Så det har en indirekt betydelse, inte bara för de som bor där. Men där finns en möjlighet att det här skulle kunna bli en stor fråga och vara något positivt för Centerpartiet. Ja, för partiet behöver ju frågor. Ja. För de har ju också blivit otydliga. Det vill säga ibland stödjer de regeringssidan, ibland så har de röstat på en borgerlig budget. Så de har ju blivit otydliga vad de själva tycker. Ja. Och lite som du säger här så gjorde vi den här mätningen i höstas men som ju visar långsiktigt trenden var någonstans de egna väljarna befinner sig politiskt på en höger till vänster skala. Och där ser vi ju tydligt att Centerpartiets väljare har gått vänsterut de senaste åren. Vad innebär det skulle du säga både för partiet men också regeringsfrågan? För regeringsfrågan verkar ju så att man lägger sig på att man stöder
Magdalena Andersson som statsministerkandidat. Och det ser vi också på i förtroendemätningar. Centerväljarna har betydligt högre förtroende för Magdalena Andersson än för Ulf Kristersson. På det sättet lutar man ju åt Magdalena Andersson-hållet. Det har ju, som jag sa förut, också haft effekten att en hel del centerväljare också gått till Socialdemokraterna, vilket förmodligen inte var den önskvärda effekten. Och vänstersvängen har också betydit att man har gått åt andra hållet, åt Moderaterna. Så att man står där i mitten. Där borde det finnas dock ganska många väljare, men som man just nu har hanterat så har det inte varit ett framgångsrikt väg som man har funnit. Nej. Så om du skulle sammanfatta Centerpartiets position jämfört med 2018, hur skulle du beskriva den? Den är ju klart sämre. Man har ju också förändrat vilket alternativ man stödjer i politiken. Man har ju gått till med att vara oklarare men luta åt Magdalena Andersson i väldigt många frågor samtidigt som man håller det andra benet. Så att otydlighet. Sen får vi se i valrörelsen vad det här innebär. Jag menar, det finns debatter, det finns utfrågningar, det finns valkompasser, så att man har ju väldigt många möjligheter att stärka sig. Och ska man ju lägga till att det är ju Sveriges rikaste parti också, så de har ju möjligheter och kraft. Men det gäller också att hitta rätt frågor. För det andra visar man kan vara rikaste partiet och inte vara särskilt framgångsrik också. Ja, med det så är vi klara med Centerpartiet. Hoppas att detta har gett en liten vägledning om var partiet står någonstans just nu. Vi kommer gå vidare med andra partier och säger då på återseende.